vet inte om det är så här det är på Sicilien, men det är banne med stormar så restaurangen håller på att blåsa bort. Och när vi trodde att det regnade då började det regna. Och de har ställt in våran båt imorgon och det var väl för väl. En helt annan stad nu på morgon när ovädret har dragit över. Titta vilken dag, titta vilken fin stad. Vi har inte tänkt stanna i Milazzo. Vi får inte bekräftat att tvåbåten går. Så vi avvaktar lite här. Perfekt strand också i stan. God morgon. Vi är ute på ett äventyr. Det är jättesvårt att komma till Stromboli. Vi misslyckades igår. Och nu vet vi att det är för att piren blåste sönder i ovädret som var häromdagen. Så nu har vi bestämt oss för att ta en stor färja. Vi är ensamma här i salongen. Som är på väg mot Stromboli, till Stromboli. Men de vet inte om man kommer att kunna gå i land där förrän vi kommer dit. Och då har vi suttit på färjan i över 5 timmar. Då kanske vi hamnar här igen om 10. Så vi håller alla tummar vi har och så får vi se hur det går. Ödets minut närmar sig. Ska vi komma i land på Stromboli? Ja, vi kom till Stromboli. Här är vårt hus i några dagar. Där ovanför oss har vi en vulkan. Och här nere det stormiga havet. Havet är alldeles lugnt idag. Och vi tror att det är vattenbåten som har kommit. Det finns inget vatten på den här ön. Ön har verkligen drabbats av en del oväder. Och nu vet vi inte om det här skedde bara häromdagen. Eller om det är äldre. Men det bor trots allt folk på andra sidan den här bäckfåran. Så det borde ju ha fixats om det har varit länge. Närmare än så här får vi inte gå utan guide just nu. På grund av risknivån. 100 meter. Där. Det är säkert jättemysigt, men du sticks. Ah. Aj! Jag höll på att gå. Du sticks. Fattar du inte vad man säger åt dig? Den pratar ju bara italienska. No. No. Men nej. Oj, nu missade du. Jag såg den. Ja, du såg inte hela. Här nu igen. Det var säkert sitt bästa jag har sett.
också lämna ön. Och vi safear med färjan idag också eftersom den redan är i hamn. Det är svårt att tänka sig öarna när man behöver den här båten. En lika stor salong bortanför här och ett däck till med hytter antagligen. Det blir ett kort stopp i Cefalù som ska ha öns bästa strand. Cefalù gamla stad. Väldigt fint och autentiskt ser det ut. Erik, han insisterade på att klättra upp på berget i bakgrunden där. Och själv kände jag att det äntligen var varmt nog för att bara få koppla av på stranden. En väldigt fin strand där. Vi har tagit oss till Palermo. Och våra närmaste kvarter där vi bor ser ut så här. Gamla stan. Ser väldigt trevligt ut. Okej, brioche med pistageglass. Ja, Erik tog kaffe då. Nu är vi på Sicilien, en glassburgare. Här några minuter hemifrån har vi Teatro Massimo. Och nu ska vi gå in och se om vi kan få biljetter till Otello som har premiär idag. Nu ska man ha vissa biljetter redan här. De släpper inte in. Jaha, då var vi på väg upp på ett berg igen. Monte Pellegrino. Och där nere i diset ligger Palermo. Santuario de Rosalia. Rosalia, det är kvinnan vars nedgrävda ben räddade Palermo från pesten på 1600-talet. Där nere ser ni Mondello som vi är på väg till. Hej! Jag ville bara säga att idag har jag badat i havet. Äntligen. Så var det street food-dags. Här äter vi arancino-bollar med lite olika fyllningar i på Via Maqueda. En klar arabisk touch på den här stan. När vi sitter här framför katedralen. Just nu står vi högst upp på katedralens tak. Men uppe på Monte Pellegrino var vi ju häromdagen. Ända uppe vid masterna.
nie brałem. Bo stwierdziłem, że mój telefon lepiej nagrywa. När vi sitter och dricker marsala i Marsala så vänder vi hemåt. Vi har rest i 2 månader och en kvar. Vat contains 62,000 liters of Marsala wine. The second is the biggest, the fermentation, and after 6 months there is an fermentation on these, and May, April or May darker than a normal dry wine. In this case we have 2 Marsala wines, the second and the third glass. The first is a dry wine. Två cannoli. Hade det bara varit en så hade det varit en cannolo. Tonfisk med tomatsoppa. Och bläckfisk. Ännu en ganska typisk italiensk stad. Gamla delen. När vi har kommit till Agrigento. Då är vi nästan nere på sydkusten. Ja, vi har tagit oss till Agrigento. Vi har som tur att vi hittar någonstans där man kan äta klockan 3 på eftermiddagen. Idag är vi historiska och besöker Valle dei Templi, som är de bäst bevarade grekiska lämningarna utanför Aten. Det är alltså på 500-talet före Kristus. Väldigt fint område. Och så mandelträden som blommar. Tempio della Concordia. Byggt på 400-talet före Kristus. Men har även tjänat som kristen kyrka. Fai una cosa, mandami il link favorevole. Det här är en dag som går åt till att vänta på tåget. Först i Agrigento och nu här i Canicattì. Och det här är både tråkigare och ganska kallt. Men nu är det ändå bara en halvtimme tills tåget ska gå. Ska vi ta oss till Ragusa. Vi anländer till Ragusa i mörker. Och har en ganska lång promenad till hotellet. Ragusa i dagsljus. En sån här strålande dag igen.
i det röda huset i botten på Ragusa Superiore har vi vårt hotell. Vi gick in på en restaurang här i Ragusa för den såg öppen ut. Och de sa nej, vi är bara här för det kommer ett större sällskap. Men de kommer ju först sent. Så, ja men kom in ni. Vi kan inte erbjuda hela menyn. Men grubb ska ni ju få. Och det har vi sannolikt fått. Nästa anhalt är Siracusa. Här har vi tåget vi så gärna vill åka. Men vi vet att det inte går från den här stationen längre. Frågan är om vi kan hitta någon information om när och ja, framförallt när det går nu. Det är söndag imorgon. Una cosa che il Vangelo che vi ho annunciato e che voi avete ascoltato, anch'io l'ho ricevuto. E nello stesso modo non scompartirete mai con contemporanea bellissime meraviglie, bellissime catechesi. Vi missade precis Sankta Agata-festivalen. Men här är alla vagnarna. Den pizzan är svår att få plats med på filmen. Eller på tallriken. Kort stopp i Randazzo och sen får vi se om det är buss eller tåg för att komma vidare. Informationen runt kyrkan Etnea är väldigt knapphändig. Och så ska det vara buss från Randazzo och den skulle ha gått. Nu tror vi att det är den där bussen, men vem vet. Ja, vi måste ju ha prickat den absolut bästa dagen för att åka upp på Etna. Det är varmt. Ja, nu kommer solen.
Ja, men hur coolt är inte det här? Det är strålande sol, det är helt vindstilla och det börjar gå på tö. Och vi är just nu på 2600 meter alldeles nedanför Etnas toppkrater. Tack för den! Syns det att vi kommer närmare? Jag har kämpat åtminstone en timme här i snön nu i alla fall. Så ja, 2900 meter. Det är så nära kratern vi får gå. En härlig lunchpaus här i snön. Vi mellanlandar på stranden i Naxos innan vi ska ta oss upp till orten på berget där borta, Taormina. Okej, så här uppifrån Taormina tänkte vi gå ner här i Solabella. Ser ju jävligt högt ut, men det är mindre än 200 meter. Det har blivit dags att ta sig till station. Den är där nere. Efter 4 veckor är det dags att lämna Sicilien. Här från Taorminas vackra tågstation. Vi säger hej då till Sicilien.